Mitt namn är Malin Olofsson och jag kommer från Värmland. Jag är med och tävlar i Miss World Sweden och vill gärna vidare till finalen. Vi är 48 stycken tävlanden och det ska bara vara 16 stycken som går vidare. Och därför behöver jag just din röst för att komma vidare. Tävlingen avslutas 24 augusti. Och de som går vidare kommer sedan vidare till camp. Där vi tränas inför finalen den 3 september. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low, I'll go wherever you will go. And maybe a way to make it back someday, to want you, to guide you. Jag är utbildad till läkarsekreterare och tycker på fritiden om att baka. Gärna cupcakes och olika smulpajer. Min specialitet är den blåbärspaj med en kall vaniljsås. Jag tycker om att bada i badkar och unna mig själv en stund in och koppla av. Jag sitter ofta framför datorn och skriver på min blogg www.darkstars.com. Där kan man läsa det mesta från min vardag, men även roliga designs och annorlunda saker jag hittar på nätet. Det är ett sätt för mig att sprida glädjen och göra vardagen lite roligare för mina läsare. Jag gillar utomlandsresor och varma platser. Och mitt mål med livet är att upptäcka så mycket av världen som möjligt. Jag har många resmål på min önskelista vart jag ska resa i livet framöver. Och därför skulle den här tävlingen passa mig perfekt. Där man får möjlighet att besöka olika platser. And love might still go on in your heart, in your mind. I'll stay with you.